Är du trött på skitiga glasrutor i din kamin? Då måste du prova den här glasrengöringen från Hansa. Alltså jag har själv en kamin hemma och jag har provat de flesta sådana här glasrengöringar på marknaden med blandat resultat. Men den här är helt magisk. Den är i foam, så när man sprutar på den på glaset så sitter den fast, precis som ett raklödder liksom. Och så får den dra 5-10 minuter, torkar en gång och mina skitiga glasluckor blev som nya. Så en riktig superprodukt för att få rena glasrutor i din kamin. Den är dessutom miljövänlig och skonsam mot huden. Välkomna in på ventilation.se, spana in Hansas glasrengöring för kamin.